För jag är en yngling så ung och slö som bara önskar att jag finge dö. Jag är så arg så att jag kan läsa. Jag fått en vårta på min näsa. Den vårtan fick jag när jag var barn. Sen dess så har det suttit kvar på krav. Den vårtan vållar mig mycket gyckel. Lyser som kattögat på en cykel. När jag i skolan började gå så fick jag vårtan i skambron stå. Magistern sa, kan du ej din läxa så börjar genast din vårta växa. Och jag plugga som ingen ann, men tror du vårtjävulen försvann. Men när jag sedan tog min examen så satt en dubbel så stor på kranen. Jag skrev till Grönköpings institut och tänkte nu ska väl en jävel nu. På posten fick jag ett paket pastiller och drygt ett kilo vårtborttagningspiller. Och låste in mig i en alkov och varken åt eller drack och så. Och när jag sedan tog bort bandaget och skulle skåda på resultatet. Ja, där som vårtjäveln förutsatt, där såg det ut som en blomrabatt. Jag skrek min sorg över land och kungar, den satans vårtan hade fått ungar.